Hej och varmt välkomna till Pokémonmästarna. Idag ska vi öppna en Jungle Booster. Finns ju faktiskt ingenting som toppar old school. Förra gången öppnade vi en Fossil Booster. Så nu kände jag att det var dags att gå in på en Jungle. Väldigt glad att jag kom över den här. Vi har då Flareon på framsidan. Så ser den ut. Jungle Booster. 11 kort är i de här äldre. Och så här ser baksidan ut. Wizards of the Coast. Ja, det är inte så mycket mer att visa med själva paketet, så jag tycker att vi kan köra igång. Som ni ser här så är den helt oöppnad. Sprillans ny. Som sagt, de här äldre paketen är mycket lättare att öppna utan att riva upp hela paketet. Det är lite mer, lite tåligare plast än de här nya som är väldigt tunna. Sådär. Då tar vi ut korten här. Nu hoppas jag på att vi kan dra en holofoil. Hade varit riktigt kul, men jag är nöjd med vanliga rares också. Ska vi se, kartricket i det här är lite annorlunda. Det är det fjärde kortet, precis som i Fossil. Så nu kör vi igång. Åh, spännande. Vi börjar då med en Paras. Mycket fint kort. Sen har vi en Rhyhorn. Ett av mina favorit artwork-kort. Jag älskar den här orangea färgen och det känns så, det är riktigt retro på något vis. Sen har vi en Venonat. Sjukt snygga kort är det här. Inte first edition den här gången, men ändå väldigt awesome. Sen har vi en Bellsprout. Väldigt, väldigt snyggt. Nästa kort är en Sparrow. Lite våldsamt här. Gå på masken. Det borde också vara en Pokémon. Men det är antagligen inte. Nästa kort är då en Meowth. Meowth är ju väldigt häftig ändå. Man känner igen han ifrån Team Rocket såklart. Mm? You're right. We do have a lot in common. The same earth. The same air, the same sky. Maybe if we started looking at what's the same instead of always looking at what's different, well, who knows? Sen har vi en Mankey. Det här är ju riktigt häftigt. Det är liksom världens action pose. Han kommer. Sjukt häftigt kort. Nästa kort är en Rhydon. Det här är så sjukt snyggt. Han ser ju ut som en Pokémon som är häftig nog att få en stjärna, men han är uncommon, men så kan det vara. God damn, det här kortet älskar jag verkligen. Sen har vi en Butterfree. Också väldigt snyggt kort här med blommorna och det. Får man lite vårkänslor. Det är två kort kvar efter den här, så vi närmar oss rören. Hoppas jag gjorde kartrycket rätt nu, men det märker vi. Nästa kort är då en Weeping Bell. Han ser lite, verkar inte riktigt veta vad som händer här. Han blir attackerad av en fågel och han bara dö. Undrar varför han dräglar egentligen. Jag har inte riktigt koll på det. Ja, nu är frågan vad sista kortet kan vara. Det hade varit sjukt nice om jag fick en Scyther eller... Scyther är nog den jag tycker är snyggast i holoversion från det här sättet. Det hade varit riktigt häftigt att få. Vad kan det vara för någonting? Ska vi köra underifrån igen här. Då ser vi att det är någonting grönt. Det kan vara Scyther. Vad, det är en Pinsir. Tyvärr inte holo, men ett sjukt snyggt kort ändå. Här har vi stjärnan 25 av 64. Hans attack är Guillotine. Riktigt brutal Pokémon. Så, tyvärr ingen holo att toppa Zapdosen med.
Men vi fick ändå riktigt bra kort. Som jag är väldigt glad att få i mint, eller near mint skick till samlingen. Ser du här? Pinsir, Weeping Bell, Butterfree, här var de jag fick i min booster. Jag kan även passa på att tipsa om att det finns såna här riktigt bra tal toploaders som man kan förvara sina öppnade boosterpacks i. Det här är då vanliga Ultra Pro toploaders fast 3,5 tum. Så de är, det är precis samma bredd som en vanlig toploader fast de är mycket högre. Så de passar perfekt till boosterpacks. Jag tyckte det var riktigt smart sätt att förvara dem på. Kan man ställa upp dem lite snyggt så här. Ja, det var allt för den här videon. Vi får se om det blir av att jag öppnar de mer old school packs i framtiden. Det hade varit riktigt roligt att öppna någonting från Neo-serierna. Tyvärr är de väldigt dyra och ganska svåra att få tag på. Så vi får se hur det blir med det. Tack så jättemycket för att ni har kollat på den här videon. Jag hoppas ni tyckte den var rolig att se på. Ni får jättegärna trycka på prenumerera om ni inte redan gör det. Likea videon. Sen så kan ni följa oss på både Facebook och Instagram. Ni kan även följa min personliga samling på Instagram, @martincollect. Det här var Martin från Pokémonmästarna. Ha en fantastisk dag så hörs vi i nästa video.